Håkan, tankecoaching, 5D coaching här. En tur i skogen. Det här är energiladdning. Det här rekommenderar jag nu i de här tiderna. Ut i naturen. Vi är inne i väldigt spännande tider. Ingenting kommer att bli som förut. Det är stora förändringar på gång. Det är väldigt mycket som händer bakom kulisserna. Och det kommer att bli rörigt. Sen kommer det bli bra. Mitt tips till dig idag är börja jobba med dig själv. Börja ta hand om dina triggers. Börja medvetet tänk positiva tankar. Börja se ditt liv som du vill ha det efter den här perioden. Börja se hur den här planeten ska kunna vara när den är på det bästa sättet som du kan se den. Tankar är skapande. Det är vi som har skapat den här planeten som vi har idag, där vi förstör allting. På grund av rädsla och att vi tänker på ett sätt som inte har varit bra. Men nu är det dags att skapa förändring. Och det kommer att bli förändringar. Så att häng med du också. Börja att se det positiva i ditt liv. Börja se det positiva i världen. Och om du inte ser det, skapa det på insidan. För där kan du välja precis vad du vill. Tankar är skapande. Vill du ha hjälp med det här? Tankar skapar framtid del 2 finns i vår webbutik. Har även gjort en ny självhypnos för att hjälpa till att skapa en bättre värld. Annars är det bara att sätta igång och välja tankar. Sluta vara rädd. Tänk kärlek. Vi hörs vidare. Ha det bra. Hej.